Nu ska ni få träffa en av våra stora alpina stjärnor. Om några veckor så drar vinter-OS i Pyongyang i Sydkorea igång. Tyvärr utan en av våra mest framgångsrika skidåkare, Maria Petre Holmner. Maria som slog igenom 2007 när hon tog VM-silver på hemmaplan i Åre. Och så blev hon ju Maria PH med hela svenska folket. I sista stund, Maria, så hade vi hoppats att det skulle gå vägen. Men det gjorde det inte. Men du ser ganska glad ut ändå faktiskt. Ja, men jag gör ju det. Och det känns så konstigt att säga efteråt. Men det känns faktiskt väldigt, väldigt bra. Såklart det är någon typ av vemod och lite sorg att inte få vara med om liksom ett sånt stort mål jag hade satt upp. Men ja. Jag har haft en fantastisk karriär. Ja, men jag skulle vilja tacka dig för alla fina och spännande stunder framför tvn. Men hur länge förbereder man sig om det nu hade gått vägen? Om du hade kunnat ta det till, hur många års slit är det då? Vi har ju ett OS vart fjärde år. Ja. Så egentligen så efter det OS man har varit med på så sätter man ju nya mål. Så det är egentligen 4 års förberedelser. Mm. Sen är det ju massor på vägen dit, men så här mentalt så är det faktiskt 4 år. Mm. Hur länge sedan är det du beslutade för att nej, jag ger upp, det går inte? Men jag gjorde ett litet test hemma i Åre på mellandagarna, så att det är väl nu nästan en månad sedan. Mm. Nu känns det bra, så då, men att då ändå, det är ett stort steg att ta. Det är ju liksom din identitet på många sätt. Just i det momentet, så att säga. Hur kan du beskriva den känslan då när du stod där och kände att nej, men det här funkar inte, det går inte där? Ja, men jag tror på något vis att det här har väl varit en sak som jag har haft problem med i ganska många år. Mm. Och det har väl varit ett liksom, beslut som har växt fram lite grann ändå. Men sen har jag alltid varit väldigt noggrann och har liksom ett härligt liv och en trygghet på hemmaplan också. Mm. Så på något vis så har jag varit en skid-Maria men också en liksom privat-Maria. Jag har ju sett fram emot den här framtiden också med nya äventyr och så. Ja. Så att, det blir väldigt spännande. Ja, du är inte lastgammal direkt, du är över 30 plus, va? Ja, precis över 30. Men du, jag tänkte på det här med ryggen då. Kan den bli bättre eller får du dras med den här problemen även utanför tävlingsbacken så att säga? Ja, men det är ju... I vår idrott så har man ju kroppen som verktyg och det är liksom förslitning. Så visst så kommer jag väl känna av det här när jag kommer göra tuffare, aktiva saker i framtiden också. Men kommer jag vara lite klok och hålla på en bra nivå så kommer det absolut funka bra. Ja, du får sköta om dig. Men du har ju levt med skidåkningen på toppnivå, det är väl 15-16 år någonting va? Alltså du har tillhört världseliten och satsat med allt vad det innebär. Jag tänkte vi skulle gå lite memory lane i alla fall och titta på de största framgångarna. Du slog igenom då i Åre va? Mm. 2007 var det va? Ja. Och det blev det VM-silver. Ja. Ja, hoppas vi får fram de bilderna. Men du, hur kan du beskriva den känslan att på hemmaplan då slå till med ett VM-silver? Ja, men alltså först och främst så jag drömde om när jag var liten tjej och åkte skidor att ta en medalj. Och här var jag ju 20 år hemma VM, vilket var ett av mina första mästerskap. Och jag låg väl sexa efter första åket och Anja kom och sa till mig, det är bara att köra. Ja, du vet, ung så tänkte inte så mycket och körde och tog medalj. Och det här var ju liksom en stor dröm som jag haft. Ja. Så det här är ju såna otroliga känslor som man har med sig. Fattar nog ingenting vad som händer här egentligen. Nej, pussa medaljen där också. Ja, det måste ha varit på hemmaplan också. Ja. 2007 var det. Och sen så går vi till parallellslalom, VM-brons, förra året. Mm. Ja, jag har faktiskt fått vara med och ta 4 lagmedaljer på VM. Ja. Och det här med parallellslalom är faktiskt någonting superroligt. Och i år på OS kommer du faktiskt vara med på OS-programmet för första gången i lag. Mm. Okay. Och jag älskar det här laggrejen också. Det är någonting speciellt. Ja. Är det ett bra sätt att man liksom utvecklar sporten också på något sätt? Eller? Absolut. Jag tycker man visar den alpina sporten på ett väldigt bra sätt. Det är tydligt för åskådarna som tittar och det är en väldigt härlig spänning mellan oss också. Mm. Så jag tycker att det är ett väldigt bra inslag. Mm. Du har ju blivit Maria PH. Det finns ju en Lena PH, men du har Maria PH med hela svenska folket. Alltså vintersport, alpin och längdskidor och även skidskytte i viss mån. Och så här, det är ju så fast förankrat i den svenska folksjälen, får man väl nästan säga. Varför tror du det så? Förutom att vi då har tillgång till backar och såklart. Men... Ja, men jag tror att många svenska folket kan liksom förknippa sig själv med det. Det är lätt att ta sig ut i backen och åka skidor eller åka längd. Och, men det är en klassisk sån här idrotts- och vintergrej för svenska folket. Och vara aktiv. Jag tycker att det är hur härligt som helst. Ja, det är alltså den känslan när man varit ute i backen en dag och sen kommer hem och känner sig lite genomarbetad i kroppen. Den är underbar faktiskt. Men vi måste titta när det kan gå illa också. Det kan gå riktigt illa. Du och även din sambo har ju varit med om rejäla vurpor som kan sluta ordentligt illa och har gjort för en del. Hur
i ett sånt ögonblick när man då rullar runt där och sen märker man att ja, men jag lever i alla fall liksom. Mm. Men blir man inte rädd? Ja, men vi är väl väl medvetna om att det här, att det kan gå illa, att sånt här har med det hela att göra också. Men just de där sekunderna innan man har... just innan de här du tittar ner nästan, aha, jag ser den bilden. Ja. Jag har faktiskt inte tittat så mycket på det här. Men, nej, men alltså just de här sekunderna innan man har känt igenom kroppen egentligen hur det är, det är väl inte superbra. Men sen när man duktig på att refokusera igen och nya mål, så ja, baksidan, men... Det har desto mer fördelar. Mm. Vad är den värsta skada du åkt? Ja, det är ju ryggen nu förstås då, men är det något annat? Har du brutit något någon gång? Eller liksom, nej, eller? Men det är mycket så här, jag har dragit korsband och axlar och opererat både och. Så att, det hör tyvärr dit. Mm. Ja, vi har en bild till vi tittar på från 2014. Världscupseger, den tycker jag vi slutar med. Det är också fina bilder tycker jag. Eller 2013, eller är det? Ja, det här var hemma i Åre. Ja, det här också. Jag har alltid älskat Åre. Det är kanske därför jag har bosatt mig där också nu. Men att göra någonting liksom sånt här stort på hemmaplan, det är ju fantastiskt. Ja. Hur tror du det går? Nu ska du ner till Pyongyang och du ska hjälpa till att kommentera. Och sådär. Vad tror du om våra chanser? Ja, men jag tycker att det ser jätteljust ut. Mm. Jag tycker att både på dam- och herrsidan och även det här parallelllaget som man kommer ställa upp med, det kommer... generera svenska medaljer, jag är så säker. Mm. Kommer du våga vara kritisk då om det är så att det inte går som det är tänkt? Nej, men alltså, jag hoppas väl att jag kommer kunna dela med mig av min kunskap och framföra det fina det alpina har. Sen kritiskt, det kanske inte ligger riktigt i min själ så, men... ja, jag hoppas att jag bara har positiva saker att rapportera om i alla fall. Jag vet att du och din sambo älskar att resa och det kommer ni väl göra en hel del antar jag. Men vad har du mer för planer framöver? Har du hunnit tänka så långt? Nej, men först så tänkte jag att jag ska bara ha sovmorgon och bara ta det lugnt, ta dagen som det kommer. Men känner jag mig själv så kommer jag nog inte kunna göra det så länge. Nej. Det finns alldeles för mycket. Ja, men äventyr, resa och sen vill jag testa mina vingar på någonting nytt. Ja, det där ser ju helt okej ut. Ja, det kommer nog också bli. Och sen bor man så här med den här naturen runt hörnet hemma så kommer man vara aktiv. Ja. Nej, det ser ju fantastiskt ut. Resa är ju det är underbart helt enkelt. Man får se saker och ting. Och backen kommer du inte låta bli, det förstår man ju. Nej, som bor så här också. Man pensioneras inte från musiken och inte från skidåkningen heller. Nej. Du, tack än en gång för alla fina stunder framför tvn. Det har varit gjort många av oss väldigt glada och stolta. Och hoppas du får en fin resa ner till Sydkorea då, utan att tävla. Men du kommer säkert göra bra ifrån dig i rutan som du blir då. Och njut av livet. Ja, men det ska jag göra. Ja, tack för att du kom hit, Maria. Tack snälla.